Got him. You can see that other one's young. Yeah. Check him. That's the nice mature reservoir. Well done, Robert. Yes, thank you. Jag har precis skjutit en bushbuck. Vi har jagat i 3 dagar på de här. Vi har haft flera lägen och varit väl små. Vi har skrämt dem. Det är så tät vegetation, det är jättesvårt att smyga. Men nu har jag fått den och vi är på väg fram och ska titta på den. Beauty, old chap. Beautiful. That's a nice, very nice. Yeah. That's what you're looking for. Nice old chap. 3 dagar. Vi jagar de här. Så svåra. Fantastiskt. Well done, Rob. Thank you. Well done, Jeff. Yeah, en bushbuck som jag nu har skjutit. Fina skruvar i horn. Very nice. Very nice color. Riktigt fina färger på den här. Jag är jättenöjd. Vi hade en jättelång vandring över bergen. Gick ner, smög i skogen. Det var 3 stycken djur, 2 stycken, en lite mindre och sen en hona. Smög upp kanske 100 meter. Kom i jättefint läge, han stod still och tittade på oss. Small, ramlade ihop direkt. Perfekt. Perfekt.